Okej, här kommer vi till den tredje och sista metoden för att räkna ut determinanter, och det är att vi kan använda oss av Gauss-eliminering. Och idén är att när vi har Gauss-eliminerat så kommer vi ha en diagonal matris, eller jag menar en triangulär matris. Så här är typiskt, vi får en sån här trappstegsmatris. Och determinanten för en sån trappstegsmatris blir väldigt lätt. Det blir bara A gånger D gånger F. Det är alltså produkten av diagonalelementen. Så att har man nollor nedanför diagonalen så är det bara att ta produkten av de tal som står här. Och då har man determinanten. Men när vi gör Gauss-eliminationen så får vi en rad med nya matriser. Och då är frågan om de här nya matriserna har samma determinant som ursprungsmatrisen. Och det finns en liten hake, och eller två hakar kan man säga. Det är att om vi byter plats på två rader, då får vi teckenbyte. Och om vi multiplicerar en rad med tal, då får vi ett, då kommer determinanten att förstoras eller förminskas med det talet. Så låt oss göra Gauss-eliminering på den här då. Så att här kan vi börja med att byta plats på rad 1 och 2. Och sen så gör vi minus 2 och minus 1. Multiplicera så där då. Och vad får vi då? Jo, då får vi 1, 1, 3. Och så får vi 0, minus 1, minus 6 plus 2, minus 4. Och sen har vi 0, 1 och minus 3. Plus 1 är minus 2. Och sen så har vi nästa operation då, att vi tar rad 2 och adderar till rad 3. Så vi får 1, 1, 3, 0, minus 1, minus 4. Och vi får 0, 0. Och minus 4, minus 2. Det blir minus 6. Okej. Så vi har matrisen A här. Och sen har vi A1, A2 och A3. Det är de här successiva matriserna som vi får när vi gör våra radoperationer. Och då ska vi kolla, vad blir då determinanten för A? Ja, här har vi bytt plats på A1, får vi från A genom att vi har bytt plats på rad 1 och rad 2. Och det betyder att A1s determinant är minus A:s determinant. Så A1 och A har determinanter som skiljer på ett tecken eftersom vi har ett radbyte. Och sen A2 får vi från A1 genom sådana radoperationer. Och radoperationer förändrar inte determinanten. Så att A2 och A1 har samma determinant. Så att då har vi minustecknet här, och sen har vi determinanten för A1 är lika med determinanten för A2. Och för att få från A2 till A3 så gör vi ytterligare ett radbyte, och det förändrade ju inte heller determinanten. Så att vi har ett minustecken och så är
determinanten för A2 är lika med determinanten för A3. Och determinanten för A3 det är lika med 1 gånger minus 1 gånger minus 6. Det står alltså plus 6 och så ett minustecken. Så minus 6 här. Så att Gauss-elimineringen det är ju ofta så har man ju ett problem där man ändå måste göra en Gauss-eliminering för att man vill söka efter lösningarna eller någonting. Och då får man automatiskt ett värde på determinanten. Det gäller bara att hålla koll på antalet radbyten och vilka, om jag multiplicerar en rad med ett tal så måste vi bokföra det och hålla koll på det ordentligt. Men det som är viktigt är att om de här radbytena, om determinanten skulle bli noll, då radbyte förändrar bara tecknet och noll har inget tecken, så blir den här sista determinanten, sista matrisen determinant 0, så kommer den första matrisen att vara 0 oavsett vad vi har gjort för räkningar på vägen. Och motsvarande om determinanten för den sista är skilt ifrån 0, så är determinanten för den första skilt ifrån 0. Och det betyder att den första matrisen är inverterbar om den sista matrisen är inverterbar. Och så det här är, nu säger jag då en sats, ett teorem om en matris är inverterbar om och bara om determinanten för den här matrisen är skilt ifrån 0. Det var ju så vi introducerade determinanten från början. Determinanten dök ju upp för 2x2 matriser ett villkor för att matrisen ska ha invers. Och villkoret är att determinanten ska vara skilt ifrån 0. Och vi ska se i senare video så att determinanten har inte bara det här syftet, utan determinanten har kopplingar till geometri på olika sätt också.